Hej, nu ska jag visa mig att göra ett fint julkort. Man bryr mig att ta ett färgat papper. Man har vitt då. Man kan ta allt juligt man har. Jag har ett vitt papper här. Lite sånt. Så har jag inslagningspapper. Så man kan klippa ut det som är på och sätta på. Tejp, suddi, pennor och sax och lite rött snöre. Och ett tips med tejpen. Använder tejp och så klipper man av en bit och sätter sig på. Så när man ska ta en till tejpbit så måste man leta efter öppningen. Så ett tips när man har tejp. Sätt dig så och tejpa fast den vid bordet så. Så är det bara att ta upp den och klippa. Så sätter man tillbaka den igen. Det är ett tips. Så kan man kanske skriva god jul här. Så kanske. God. Kanske god jul, Agnes med min mamma. Så kanske. Så kan vi kanske klippa ut den här granen här. Kan vi klippa så? Så har vi en julgran där. Kanske man kan tejpa fast den här. Så. Så man klipper bort en bit. Så ska man ta den där också. Så har man en julgran där så. Ska vi göra det här inuti så ska man... God jul, Agnes, önskar mig. Det är ett julkort till mamma. Så. Så kan man klippa ut något mer här. Kanske där det stod god jul. Så. Kanske man kan typ
sen så höjer vi saxen nu då. Och där var den. Med tejp. Så kanske man kan ta en penna och måla någonting här och sen klippa ut och sätta på kanske en julgran. Sen så brukar jag göra julgröna så. Sen så gör man ett till så. Sen så till. Sen så gör man så. Gör man stubben där. Sen så gör man så. Så blir det en julgran där. Ska man pynta lite saker, kanske en stjärna på toppen. Så kanske lite glitter. Så kanske man kan göra en ängel här. Kanske lite hår. Så. Så kanske man kan göra några kulor här. Så ska man klippa ut den. Så när jag klippte ut den blev så. Sen så kan man lägga den så och stäpa den fast. Den här. Kanske. När jag tejpat in den så. Sen så kan vi klippa ut sånt här. Kanske. Kanske kan vi klippa ut en ängel här. En ängel med snöflingan bredvid kanske. Jag klippar den lite. Thank you.
tejpa fast. Man kan även limma fast med att tejpa. Så kanske man kan klippa ut det så här med Merry Christmas. Man klipper ut, jag tar en liten text här. Kan man klippa ut en speciell form om man vill. Så kanske. Nu ska vi tejpa fast den här. Vi kör upp. Så där, då är jag färdig. Det blev så. Så där, det är så. Hejdå.